Landskrona Boys i Marbella. Skånesport bevakar i samarbete med Trefa Bygg. Tjena, vi sitter här på Landskrona Boys spelarhotell på träningsläget i Marbella. Där är sportchef Erik Edman. Och du är inte bara sportchef i Landskrona, du har ju en fantastisk landslagskarriär bakom dig. Men om du går in på YouTube och letar upp ett klipp på dig själv, vad är det du tar fram då? Det gör jag inte så ofta faktiskt, utan det är mer att det kanske dyker upp på Twitter eller liknande, det här målet mot Liverpool och kanske inlägget till Henrik. Det är väl de två främsta tydligt frekventa sakerna som i så fall jag ser från mig själv och min karriär. Vilket är ditt främsta minne från fotbollskarriären? Främsta minne, det är nog 2004 Portugal EM där. Det tyckte jag var en häftig upplevelse. Det var mitt första mästerskap där jag spelade. Härlig miljö, Portugal, underbart land och så vidare. Och vi hade en ganska bra resa där också. Tog tyvärr stopp mot Holland i kvartsfinal. Men den svider ganska fortfarande. Nu var jag avstängd den matchen, men det är klart att det svider. För vi hade fått Portugal på nya Dalos som hade varit häftigt också. Jag kan säga, alltså, även som åskådare så svider den fortfarande. Ja. Men anledningen till att du är här och att vi är här är ju Landskrona Boys. Och vi har nyss gjort en intervju som kommer ut på skånesport.se här när du ser den här videon. Du började på jobbet förra sommaren. Vad är de viktigaste egenskaperna för en bra sportchef? Det är väl att man nu satte du mig på podcasten där. Nej, men det är klart att det är, rekrytering är en del, ledarskap är en del, scouting är en del, administration är en del. Så det är ju jättemycket. Och som vi pratade om lite i intervjun också, att det varierar ju otroligt mycket från klubb till klubb hur rollen faktiskt i praktiken i vardagen ser ut. Och allting om, eller väldigt mycket om, Erik Edmans tankar om sportchefrollen i Landskrona Boys ska att läsa på skånesport.se. Tack så mycket, Erik. Tack själv.